Förhöret med Lars-Inge Johansson fortsätter och advokat Söder frågar. Ja, vi har faktiskt kommit fram till att vi har inga fler frågor i nuläget. Så att jag lämnar tillbaka ordet till ordföranden. Ja, advokat Olsson. Någon fråga, tack. Jag skulle vilja ställa några frågor till dig angående din bild nummer 41 i den delen av PowerPoint-presentationen som kallas granskningspm avseende värdet på aktierna i Verel. Ja. Upp 13a sid 222 är rubriken. Du hade en graf där som jag skulle vilja ställa några frågor. Bild 41. Skulle du bara vilja mikrofonen ser ut? Ja, förlåt. Den har slått med dem. De sitter väldigt på. De borde komma. Ja, det är knappt finns. Ja, det är fruktansvärt. Kanske fixas. Nej. Det blir bättre, ja. Mm. Jag lägger upp den här. Ja, du också. Ja, det är du som är online. Jag som är online, tror jag. Där har vi den. Ja. Ja. Och det där förstår jag, det är ju en illustration då av hur det egna kapitalet har utvecklats i Verel över de här åren som står på den nedre axeln där. Ja, det är en illustration. Ja. Det är samma sak som sidan innan som är Excel-ark. Ja, och du har ju beskrivit ganska utförligt hur man ska förstå det här diagrammet. Så jag utgår från att alla i rättssalen är medvetna om vad som illustreras där. Så jag tänkte bara ställa några få frågor till dig kring det här. Men om vi tar vår utgångspunkt i köpet av kundstocken från Finland. Så skulle jag vilja fråga dig om du har någon uppfattning om vad skälet för styrelsen i Verel var att köpa den kundstocken. Skälet att köpa kundstocken? Ja. Nej, det vet jag inte. Det känner du inte till? Nej. Okej. Och med den utgångspunkten då att man köper den här kundstocken så kan man ju av den här grafen utläsa att, precis som du har beskrivit, det egna kapitalet minskar ju trots inköpet, alltså över tiden. Ja, egna kapitalet har ingenting med köpet att göra. Nej, precis. Nej. Men det kommer inte, ja, det kan det ju ha om intäkterna blir större, så att säga. Intäkter och kostnader har med det här att göra. Ja, precis. Och köper man en kundstock så får man väl både kostnader och intäkter, antar jag. Efter ett tag, ja. Men vid själva köpet så händer det. Nej, precis. Då byter man då pengar vi mot en kundstock. Okej. Men det finns en investering där som ändå liksom genererar nya kostnader och nya intäkter. Stämmer. Det stämmer, ja. Och orsaken till att det här diagrammet ser ut på det sättet som den gör med den här långa utförslöpan då, som till slut landar i att det egna kapitalet är förbrukat. Utifrån ett lekmannaperspektiv, är det korrekt att påstå att det beror helt enkelt på att bolaget inte klarar att betala sina utgifter? Man tjänar mindre än man kostar. Lekmanna kanske, men om vi ska, alltså, egentligen inte. Att inte kunna betala sina förfallande skulder i konkursgrunden. Mm. Men här har vi pratat om det egna kapitalet. Ja. Så att, ska vara petnoga så är det två olika saker. Okej. Och vad är orsaken då att falla ner så här? Det är det egna kapitalet som... Jo, det är vad det illustrerar, men varför blir det så här med det egna kapitalet? Därför att bolaget går med förlust hela tiden. Ja, och om man inte kan betala, om man inte tjänar tillräckligt, om man tjänar mindre än vad man kostar, då går man väl med förlust, antar jag. Då går man med förlust. Ja. Men man kan ju också få pengar till sig, som vi så ser här, två gånger framförallt. Ja, fast nu pratar jag inte så mycket om vad man kan. Alltså, diagrammet skildrar en utförslöpa här, och jag frågar dig om den utförslöpan beror på att företaget går med förlust, det vill säga att man inte tjänar tillräckligt mycket pengar för att betala sina utgifter. Ja, kan man säga. Men man kan också säga att det är för att man inte tillförs mera pengar och att man själv går med förlust. Mm. Okej, låt oss säga så då. Och om vi då backar tillbaka till, ja, ska vi säga runt 2015, början på 2016. Fanns det då enligt din uppfattning något skäl för styrelsen i Verel
att förutsäga den här utvecklingen som vi ser här, det vill säga att det egna kapitalet skulle decimeras på det här sättet för att till slut bli noll då framåt maj 2017? Alltså jag vågar egentligen inte uttala mig om vad styrelsen och olika styrelsemedlemmar faktiskt tänkte och trodde. Som jag uppfattat det så har... Men om du inte kan det så räcker det med att du säger det, så kan jag ställa en ny fråga. Ja. Ja. Du har ju också tagit upp det här Nordic Light-projektet som du har nämnt. Ja. Men, och du har ju förklarat varför du inte har velat tillskriva det något värde för bolaget. Ja. Och som jag förstår det så var ett av skälen till att du inte ville tillskriva det något värde, det var ju bland annat då att man rent faktiskt inte hade börjat försöka genomföra det genom att ingå avtal om inköp av utrustning och liknande saker. Är det riktigt uppfattat? Ja, alltså framförallt att det, om man nu ska gå ut med det här priset, 1500 kronor, då måste man ha avtal att man kan köpa in de komponenterna så billigt att man kan gå ihop med det priset. Ja. För priset är fantastiskt. Som villägare så skulle jag nog också köpa sådana här solcellsmoduler till det priset. Okay. Halva marknadspriset. Mm. Så bara för att ta det stegvis då. Om det skulle vara möjligt att köpa det till ett pris som skulle göra det lönsamt att sälja den här, sälja in det här konceptet, då skulle du ändra din uppfattning vad gäller värdet av det här Nordic Light-projektet, det är riktigt. Om det gick att få ekonomi på det hela, att köpa det till de priser, ja, till priser överhuvudtaget, som gör, ja, att man kan gå med vinst på och sälja det till de här 14,99 per månad i 10 år, så borde man kunna få, och allting annat håller runt projektet, så borde man kunna få rätt många kunder på det hela. Sen får man ju titta på hur mycket vinst de skulle kunna göra om det håller och allting annat runt omkring det. Ja, alltså jag förstår ju att det finns många parametrar här som vi måste beakta, men eftersom du själv nu sa att en av orsakerna var till att du inte ville tillmäta det här projektet något värde var att du inte har sett belägg för att man kunde köpa in den här utrustningen till ett pris som skulle göra det lönsamt. Det stämmer, exakt. Och då frågade jag dig bara att om man då skulle kunna visa att man skulle kunna köpa in det till ett pris som gör det lönsamt, då skulle du ändra din uppfattning om värderingen. Det var min fråga till dig. Nej, som advokaten sa, just en av faktorerna som jag sa, så är det att man inte kunde köpa in det. Men bara för att man ändrar den faktorn så innebär ju inte att alla andra saker skulle vara bra. Och när du säger då alla andra saker, om vi bara håller oss till Nordic Light-projektet, vad är alla andra saker då som har medfört att du inte tycker att man kan tillsätta det ett värde utöver det här att du inte har sett några belägg för att man kan handla upp de här komponenterna till ett pris som gör det lönsamt? Ja, säger att man skulle ha ett framgångsrikt projekt inom det här så, och kan lösa alla problem med installatörer och lån till det hela och allting annat, så är ju frågan om inte de skulle möta konkurrens hos andra bolag som också vill göra det här. IKEA har ju ett projekt på gång och hade vid den här tidpunkten med. De vill börja rulla igång i Sverige nu. Det finns ju konkurrens på marknaden om det är så att det skulle vara ett framgångsrikt projekt. Och nu att Virel har egna produkter som gör att inte någon annan kan göra det här, utan de ska i sin tur teckna avtal med som det blir tyska företag. Ja, jag förstår vad du menar. Och nu har ju du förklarat att du har ju tittat på det här utifrån de faktiska omständigheterna och du vet, vi vet ju hur det gick sen med det här bolaget. Men om vi backar tillbaks till hösten 2015 här och början på 2016. Hade styrelsen vid den tidpunkten enligt din uppfattning anledning att tro att man skulle kunna genomföra det här Nordic Light-projektet? Jag är väldigt osäker på om det fanns något egentligt Nordic Light-projekt vid den tidpunkten.
Ja, jag tyckte du i din presentation gick igenom hur arbetsfördelningen såg ut i styrelsen när det kom till här, de här projekten. Nej, vem som jobbade bakom med det hela. Ja. Och det var Marcus bland annat. Marcus anställdes där någon gång på våren. Ja. Så att innan det så jobbade inte han någonting med det. Och sen, okay. Det fanns ju idéer tidigt, men det var mest då batterier som tagits upp. Fanns det någonting som kallades för Nordic Light-projektet i Virel? Ja, det första tidpunkten som jag kunnat hitta är på hösten med det namnet. Mm. Sen finns det med batterier och sånt där redan från slutet. Och har du i din presentation här gått igenom vad det här Nordic Light-projektet innebar med solceller, batterier och så var det väl några andra komponenter också? Smart-enheten. Ja, och någonting till var det som jag inte kommer ihåg just nu. Men har du gått igenom det i din presentation här? Idag? Ja, idag. Översiktligt har jag väl gjort det, va? Okej, okay. Och då frågar jag, det du har gått igenom, vad det nu är du vill kalla det för. Hösten 15, fanns det då enligt din uppfattning något skäl för styrelsen att tro att man inte skulle kunna realisera det som kallas Nordic Light-projektet som du har beskrivit? Som någon sorts kombo med solceller och batterier och någon remote och liknande. Jag är ledsen, men svaret måste bli samma sak. Att vad jag vet så fanns det som jag har beskrivit som Nordic Light-projektet. Det växte fram under 2016 och fanns inte i den modellen i varje fall under 2015. Och vad grundar du det på då? Det grundar jag på att jag har följt projektet, för jag tror vi var inne på namnet, jag tror första gången det nämns är på hösten 2016 i handlingarna. Ja, men då säger vi så då, 2016, under 2016, fanns det då något skäl för styrelsen i Virel att tro att man inte skulle kunna genomföra det här projektet? Alltså projektet i sig, även om vi tar till väldigt sent 2016, det presenteras ut då, så har de gått ut med ett pris på vad de ska sälja det till. Men de har inga avtal på vad de ska köpa in det hela för. Mm. Så att då har jag väldigt svårt att förstå hur man kan tro på projektet när man inte har ens har... Alltså man börjat i fel ända. Man sätter ett pris som är väldigt, väldigt lågt till kund. Men man vet inte om man kan köpa in det. Okej. Okay. Jag tyckte du nämnde att styrelsen hade förväntningar på att det skulle komma ytterligare investeringar från ägarna till Virel. Är det riktigt? Ja, för att köpa ytterligare kundstock så finns det rätt mycket mejl med mera om i slutet av hösten 2015. Skulle de här investeringarna kunna ha på något sätt påverkat styrelsens uppfattning om huruvida det var realistiskt att genomföra Nordic Light-projektet? Kan jag inte svara på. Nej. Så du vet, alltså, om man tänker sig att vi ser nu på den här grafen hur det har gått, så kan inte du svara på om styrelsen under 2015-2016 trodde att det skulle gå så här, eller om de hade skäl att tro att det skulle se annorlunda ut på grund av saker och ting som inte hände sen. Till exempel investeringar från huvudägarna. Nej, alltså styrelsen, det är ju olika personer i styrelsen vid olika tidpunkter och de har säkert olika uppfattningar under den här perioden, men jag kan inte uttala mig om vad de trodde och inte trodde, olika personer i styrelsen. Okej, då går vi ner på grundnivå. Om jag har en idé, ett patent, och det finns en riskkapitalist som säger till mig jag är beredd att finansiera ditt patent. Då kan jag ju uppleva att mitt bolag där jag har mitt patent är väldigt värdefullt för att det här patentet kommer att bli en framgång. Och om den riskkapitalisten 2 månader senare säger att nej, jag drar mig ur, jag investerar ingenting. Så kanske det påverkar min uppfattning om mitt bolag är värt om jag inte har pengar och finansiering för att utveckla patentet. Det är väl en ganska rimlig utgångspunkt. Ja, jag vet inte om det är mera tal inför slutanföranden än en fråga till mig som vittne det där.
Ja, alltså problemet är ju att man måste ju göra det lite enkelt för att förstå det. Om styrelsen för Virel 2015-2016 hade anledning att tro att saker och ting skulle hända som sen inte hände, så påverkar det väl deras och utomståendes uppfattning om värdet på bolaget. Ja, men jag kan inte svara på vad olika... Var styrelsen sammantaget eller var olika medlemmar vid olika tillfällen i styrelsen har för uppfattning? Så styrelsen kan ha haft uppfattningen att det här bolaget var väldigt mycket värt 2015-2016. Och den uppfattningen kan de ha förmedlat utåt till andra på grund av förutsättningar som sen inte infriades. Jag kan inte svara på det heller. Jag har ju tidigare sagt här att en person som går ner och tittar på fakta om ekonomin i bolaget från det startades 2013 och framåt och alla problem med ekonomin och likviditeten och försenade skatteinbetalningar med mera skulle sannolikt inte vilja investera i det här bolaget. Men vad enskilda personer i styrelsen har tyckt och tänkt kan jag inte svara på. Men ett faktum som du inte verkar ha tagit hänsyn till, det är just eventuella löften om att investera och finansiera från huvudägarna. Jag har inte tagit hänsyn till några löften eller något sånt. Nej. Bara vad som faktiskt har skett här. Ja, precis. Så din diagram här bygger på det som man i efterhand vet faktiskt hände. Det är bara fakta om egna kapitalet direkt från bokföringen. Och det tar inte hänsyn till att personer kan ha haft en annan uppfattning om utvecklingen än den som faktiskt inträffade. Det tar inte hänsyn till några uppfattningar överhuvudtaget, utan enbart fakta. Ja, nej, jag respekterar det. Ja, tack. Jag har en fler fråga. Min fråga. Jag hade en klargörande. Förlåt. Jo, jag frågade innan management FIEP att den gick ju delvis för att avlöna FIEPs ordförande och en person till. Kan du åka och dra till sig mikrofonen också? Absolut. Vi håller den här. Ja, det är någonting med alla mikrofoner, det tar det sen. Jag gjorde det innan, men... Ja. Förlåt, det är bara klargörande. Det är två personer som får, som jag uppfattade, ersättning via Gargo Invest av jo. Management fee. Vilka två är det? För jag tror jag själv sa fel. Ja, det är alltså ordförande i Virel, Patrik Wadheden, ja. Och det är Alexander Mathisen Öhman som fakturerar dels får lön i Virel, men dessutom fakturerar Gargo Invest med. Så det är de två som de här, jag sa innan, en huvudräkning 1,3 miljoner av den här sammanlagda 15,9 miljoner som var management fee. Och jag uppfattar det också att det första spåren du ser på Nordic Light var hösten 2016, är det korrekt? En gång till. Uppfattar det korrekt också här att de första spåren du ser av Nordic Light var hösten 2016? De första spåren du ser av Nordic Light var hösten 2016? Ja. Ja, nej. Både ja och nej. Det finns om batterier redan från sent 2015. Just. Sen växer det fram då med olika saker, men det som sen blir Nordic Light som döps till det under hösten, vad jag kan se, och som blir ett färdigt projekt där, det blir under hösten 2016. Ja. Tack. Det finns med vissa saker i businessplanen från våren 2015 om lite sånt här. Tack. Då är förhöret slut.